Okay, för en linjär funktion gäller att f av 2 är lika med 3 och f av 4 är lika med 7, vilket är f av 8. Så har vi linjär funktion betyder y är lika med kx plus m eller f av x är lika med kx plus m. Okej, okay. Då har vi två punkter, har vi 2 och 3 och den ena eller den andra har vi 4 och 7. När vi har två punkter, vi kan hitta k och m. Vi kan hitta k först. Så har vi 7 minus 3 genom 4 minus 2, som ni har lärt er i kapitel 2. Så har vi 4 genom 2, så har vi 2. Så k är 2. Och sen kan vi använda den här punkten. Så har vi 3 är lika med k är ju 2, multiplicerar med x är 2 plus m. Minus 4 där, minus 4, så har vi 0 där nu då, minus 1, så n. Så har vi f av x är lika med 2x minus 1. Nu skulle vi räkna f av 8. Så f av 8 betyder att alla x som ni ser blir 8. Så 2 multiplicerar med 8 minus 1. Så har vi 16 minus 1, där har vi 15.